Menar du att du inte hade någon känsla när jag plåstrar? Det hugger lite i en bara ibland. Inuti, men utanpå kände jag ingenting hur mycket du än potar på en. När känslan är borta kan en frukta det värsta. Det som man bättre måste vara bättre i alla fall. För då måste jag tillbaka till skogshugget. Om Gud vill jag. Annars ligger du där vackert där du ligger. Det är kallbrannen och den ger sig uppåt allt vad den hinner. Det är inte så farligt. Gallomslaget har väl inte hunnit verka ännu? Jag har ingen galla kvar nu. Jag har smort dig med allt. Vi får skicka efter fältskön. Jag hoppas han kommer fort nog. Det brand. Det var det. Vållad av förfrysning. Av illa skött förfrysning. Ja, det är för bedrövligt. Nu måste benet kapas av. Det finns ingen annan ro. Om livet ska kunna räddas. Och så då måste vi skaffa hit en redig kar som kan hjälpa mig att hålla han. Vad ska det bli av nu då? Ida. Vissa bara nu då karvar av det sjuka benet ett stycke bara. Det ska snart vara gjort. Vad skulle han göra, sa han? Fältskäl? Kapa av benet, sa jag. Det är ett stycke bara. Ja, vi tar att nog strax nedanför knäet. Det ska nog räcka, det tror jag. Ta av benet? Så ni tar av benet? Ja, stilla nu. Det finns ju träben här nere, Asken lille. Och nu för tiden så gör det redigt bra träben. Så det är redigt fina, se. Men jag får ju avsked ur tjänsten då. Förstår han inte det? Så stilla. Nej, så ingen får ta av mitt ben. Icke med en tum. Så länge jag lever och annars ingen får komma ner mig. Sitt dig, kära söte, stilla dig. Bättre svida än döden lida. Förstår du inte det, Raskin lille? Svida än döden lida, vad är för prat? Ingen vet att jag drar döden på mig. Men jag vet. Och du vet att, Ida, att jag måste tjäna 10 år till innan jag kan friköpa torpet. Du tänker bara världsligt, Rasken. Bara världsligt. Ja, världsligt. Förlåt, du ska inte grunna på torpet nu. Här är det frågan om en helt annan affär. Och köpa livet för benet sitt. Och det är en affär som nog de flesta går med på. Att jag gör det. Det händer aldrig. Vi ska inte få ta mig i benet. Jag ska tjäna i 10 år till.
kan inte ta benet ifrån han mot hans egen vilja. Så det säger jag om inte god till minst ingens. Finns det då ingen annan räddning? Ifall fältchef att hållas. Hade väl hamnat på sjukstuga till slut. Och det vet jag väl hur det går där. Hur det tar koll på folk som inte har vett och dö fort nog. Jag åt inte Ida. Inte kan vi väl släppa torpet nu? Som vi har arbetat upp det och förbättrat och odlat och allt. Inte kan jag låta någon annan skörda där jag har grävt och hackat och svettats för varenda fotspredd jord. Om jag släpper torpet nu så kommer jag dö en dag utan att äga skjortan på kroppen precis som den dag jag. Tio år till så är torpet våt. Så ska jag ställa det för ålderdomen. Inte dör jag för det här. Det var herre som bestämmer över liv och död, inte en gammal fältchef. Så räck med handen, Ida. Säg att jag har gjort rätt. Jag har inte haft några smärtor på länge. Det enda som bekymrar. Jag undrar bara hur många goda arbetsveckor jag ska behöva sinka på det här sättet. Fast det är ju klart. Det får väl ta sin tid innan en sotikens kallbrand gå tillbaks igen. Du ska försöka att läsa ett Guds ord, Rasken. Just det. Och så Karl. Tänk på dinom skapare i dinom ungdom förrän de onda dagar komma